Jag tror att det viktigaste är att ha ett betydligt mycket större och öppnare förhållningssätt till vilken kompetens det är vi vill ha. Om jag och du accepterar tanken på att förändringshastigheten ökar och att vi har ny teknik som på många sätt kan stöka till det för gamla makthavare, då måste vi också acceptera tanken på att erfarenhet och kompetens inte nödvändigtvis är nyckeln till framgång. Det betyder att jag med min kompetens som bygger på att lösa problemen på ett gammalt sätt kanske inte vet vilken kompetens jag behöver för att lösa problemen i framtiden. Då måste jag vara mycket mer öppen för att lyssna på människor och se vad de tycker att de skulle vilja bidra med, istället för att jag tror och har en övertro på min förmåga att kravställa. Och det tror jag är en väsentlig skillnad som vi bland annat ser i startup-världen.